Mig som har lite problem med ADHD, det är viktigt att ha förståelsen att det är lite obalans mellan olika saker i kroppen. Serotonin och belöningsgrejer och allt sånt är i obalans. Det gör att när jag tränar ibland så mår jag mycket bättre. Det botar inte problemet. Men det hjälper kroppen att öka kanske på de grejerna som man behöver för att hantera den situationen just nu. Men då ska man också vara medveten om att du baserar ditt mående bara på träningen, så kommer det vara ännu värre den dagen när träningen rycks ifrån dig. Se till att ha flera sätt att tackla och ta annan ditt mående. Annars är grunden som är en hög med vass. Blåser det lite så är den borta. Men träning är fantastiskt, men inte lösningen. Det är bara en, kan bara lösa en del av dina symptom med träning. Så de som säger träning är botemedlet mot psykisk ohälsa, ja, det är deras bild. Däremot kan du hjälpa till med träning att reglera vissa saker i kroppen för att må bättre tillfälligt, men för att må sämre när träningen rycks ifrån dig. Det är min bild. Ha det bra. Hej.